Tjena och välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Idag så kör vi lite ny på speed igen alltså. I förra avsnittet senast så körde jag lite Aston Martin alltså. Och det var här jag körde alltså. Sorry men det hände någonting med inspelningen alltså. Och jag orkar inte berätta så att jag säger bara att det som hände det var att jag körde lite Aston Martin då, så jag skulle leverera bilen till leverera den till han här Marcus. Och så kom en cutscene nyss där de snackade lite och så bla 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 liksom. Men jag hoppas det är lugnt att ni missade att jag åkte så här 10 km och levererade en Aston Martin och så var det cutscene där. Sen Marcus och han Tyler som vi är nu pratade lite grann. Jag hoppas att det är lugnt. Det händer någonting så här fel med inspelningen så att sorry för det, men nu kör vi New Speed idag alltså. Like för New Speed alltså, det är riktigt nice spel alltså. Jag hoppas att ni är taggade, hypade för att jag har börjat med det här på grönande massa. Skit nice bilspel verkligen alltså. Nu kör vi en nice gammal bil alltså. Ett jättenice men alltså här. Den är väl nice. Vi ska head home alltså. Oops, där så där kollar jag på något annat. Jajamän. Vi ska sticka till vårt hem eller någonting. Alltså. Så att, ja det blir nice. Då kör vi alltså. Kör vi in här. Perfekt. It's Ty. About those street races. Give me the number. Ooh, street race. Nice. Ska vi race eller? Det blir nice. Okej. Okay. Ska man kanske... Oh, nice. Kan man sätta waypoint? Det kan man alltså. Härligt. Då kör vi dit alltså. Ett litet street race som vi ska köra. Härligt alltså. Verkligen alltså. På riktigt sorry för... För att ni missade så här att jag hela biten när jag levererade så här Aston Martin 10 km och så här cutscene. Det var lite grann en cutscene där de pratade, men jag hoppas det är lugnt alltså. Ni får annars söka på det på YouTube och kolla på det om ni inte vet vad som händer och så om ni är nyfikna. Men ja, sorry. Jag kan inte göra något åt det, tyvärr. Bara om jag raderar hela och, ups, och typ kör om allt, men det vill jag inte riktigt göra. Så ja. Men ja, gjort det gjort. Hänt hänt. Så att vi sticker hit bort i alla fall och kör street race alltså. Lämna ner en like för Need for Speed. Riktigt nice spel alltså. Ja, det här är jag ska köra in. Ingen aning. Ja, det är det. Okej, okay, nice. Då kör vi alltså. Då kör vi street race. Nice. Då får vi se alltså. Undrar om hur det går alltså. Jag kör med första gamla bilen alltså. Från 80-talet typ. Nej jag vet inte men. Typ 90-talet. Då kör vi alltså. Jäklar nice. Kör BZ där alltså. Skönt att köra BZ. Den så måste vi köra på sen alltså. Pimpa upp som bara den. Undrar hur det är med så här. Systemet när man liksom köper bilar och typ liksom pimpar dem. Är det ungefär liksom samma system från senaste nyhetsbilet? Innan det här alltså. Ingen aning men... Hoppas att det är lite annorlunda. Hoppas att man kan pimpa lite mer på bilarna. Hoppas det. Lite mindre än 2 km alltså. Inte riktigt. Försöka ta i kapp alltså och komma före dem. Det är ju lite svårt alltså. Och här kommer vi... Jag tänkte precis säga att jag höll på att komma förbi 2 stycken men... Och så kör jag ut här. Alltså, vad gör jag? Ja, jag ligger sist alltså. Jag var 3 eller vad det var och så var det 2 för mig alltså. Eller 4 kanske jag var. Ja, 4 var jag. Oh my god man. Men frågan är, måste man komma etta? För det är liksom första street race man kör så måste man komma etta eller är det okej att komma
sist? Jag vet inte, det känns som att det är en dum fråga, men jag vet inte, det känns som att man inte behöver komma etta direkt på första racet liksom, för det är ju liksom, ja, det är liksom första street racet. Ja, man måste komma etta alltså. Lycka till Filip, lycka till Filip. Ja nu, ja men vi, ja, vi hade chansen alltså, men vi körde ut från vägen, så att det var ju härligt, det var ju härligt. Kör vi om här då. Hoppas vi vinner alltså. Kanske får hålla lite ögon på vägen också, så att jag vinner. Jag var ju fyrt precis framför mig. Och jag höll ju på att komma för dem tills jag bara, oj, jag håller på att komma för dem. Nice, då är jag två. Och så körde jag ut. Hoppas det blir lite träd. Så det var ju härligt. Ja, ny chans alltså, nya möjligheter. Jag kanske klarar det här, alltså. Nice, det blir jätte. Ja, jäklar. Det är knappt. Vi kom upp till första plats direkt alltså. Typ. Jäklar snabbt det gick. Jag var så här fyra här på motorvägen innan jag körde in i de träden som kommer här så jag kör förbi. Så det gick ju snabbt. Nu ska vi inte vara kaxiga, utan nu får vi försöka hålla första platsen här, och de är ju precis bakom mig. Oh jäklar, nu är jag rädd. Åh nej. De är precis bakom mig alltså, Åh, BZ. Eller är den BZ? Ja, den. Drifting! Åh jäklar, trögt. Åh, jag tror vi klarar det. Åh, vi klarar det. Oh jäklar, där var jag nervös alltså. Event complete. Finish time, 1:19:34. Härligt alltså. Klarar du? Så får vi något så här samtal eller någonting. Eller? Ingen aning. Vi fick något här borta. Vi sticker dit. Nice, vi klarar alltså. Jäklar. Kanske att B-sortan bort, precis bakom mig alltså. Jag tänkte bara att, ja, nu kommer jag för mig alltså. Men det gjorde han inte. Jag är nästan klar. Stick till nästa borta. Jag tror vi ska hit bort. Jag tror vi är inne i något så här uppdrag där vi kör lite street race och sånt. Ja, kör. Så att vi sticker dit. Det gör vi. Säkert den här spel här alltså. Söka den här spelen. Kolla in lite bilar och sånt sen i free room. Det är lite uppdrag alltså. Vi kolla in lite bilar alltså. Drömbilar och sånt alltså. BZ skulle jag vilja ha. Så bara BZ nice alltså. Den skulle vi ha som, ja, första bil typ. Så det blir nice alltså. Det blir lite nice. Man hyfsade i alla fall alltså. Då var vi framme alltså. Nice. Så där då kör vi. Får vi se om vi vinner den här då. Får vi hoppas det. Då kör vi alltså. Fem kilometer, alltså det här racet var 3 kilometer längre, lite längre alltså. Nu är jag för att köka upp det alltså. Lite mässigt alltså. Oh jäklar. Jag kom före dem direkt, nice. Härligt. Inte svårt. Säger jag nu och så krockar jag in i träd och så kommer jag alla för mig. Nej, det är läskigt. Nu blir det jättesvårt. Nu får vi försöka hålla vår position alltså. Åh nej. Det var close. Åh, nu kom alla fram. Det var precis det jag sa, så jag skulle inte sagt det alltså. Nu var ni i trän, men jag körde i alla fall in i någonting. Och alla kom ju inte före mig, men jag höll ut i far. Precis det jag sa alltså, precis det jag sa alltså.
Vi försöker komma i fattan alltså. Lapp 2 av 3, så det är 3 lappar bara så. Försöka komma före BS att alltså, vi måste nu komma efter tror jag. Ja, win the race, ja, vi måste inte ha det. Där får vi för hand. Nice. Då är det nu. Härligt, härligt. Åh nej, aj, skojar med mig. Du är dumt för mig. Vi är inte dit heller, den också. Åh, ska jag hålla på och kolla på åket? Jag är så jäkla nojig över allting här. Så. Måste jag dra joysticken och kolla på åket? Det är så jäkla dumt. Så att vi har den här jäkla segerbilen. Det är ett jättenice bil att börja med den också. Det är fint liksom. Det sista varvet nu, så att jag måste komma före dem. Och det är snabbt alltså. Jag ligger trea, där kommer före han. Det var en röd bil va? Den etta tror jag. Det är precis framför oss här. Åh nej, vi kommer förlora. Vi kommer förlora. Eller? Eller? Precis framför oss. Jag ser han lite. Nej, vi förlorar va? Nej, vi förlorar va? Åh, vad tråkigt. Åh, vad tråkigt. Åh, ja. Jag har inte failed. Nice. På grund av att jag förlorade bort det här, säger jag. Jäkla... Eller, inte förlorade, men alltså krocka. Kolla bakåt hela tiden där, och så... Krockar det är samma ställe två gånger, alltså. De två första banden. Kör vi om, alltså. Jäkla tråkigt. Kommer lite nice med lite snabbare bilar och uppgraderingar och... Mobbning och pimpning och... Nej, det kommer ganska... Det kommer riktigt nice. Får vi köra om här alltså? Det var ganska nära ändå. Vi är på... Direkt bakom här alltså. Det är ju ganska nära. Det är verkligen. Kom igen. Nice. Jag klarar på honom. Nice. Det var två för två eller? Ser ut som det. Shoutout till dem. Den här bocken är hela tiden typ alltså. Två gånger alltså. Samma ställe på två barn alltså. Här är tuffa tider, tuffa tider. Nice till, riktigt nice. Jag lät mig lite grann och lyfta. Lyfta bra i alla fall. Så det är nice, nice. Två och tre alltså, två var kvar. Tio, så att vi kommer inte förbi alla så jag lika snabbt den här gången alltså. Nu är det ett. Får vi försöka hålla ettoplatsen alltså. Det är inte bra att förlora ettoplatsen och så här krocka så här allvarligt här liksom, här som jag gjorde innan alltså. Det kan ju vara kört. Men det känns typ som att det är typ kört nu och så fast inte kört ut. Han kommer ju förbi oss ett mycket. Eller vadå? Han är bara kvar nu så att... Kom igen, nu kan jag inte bli tabbad här eller? Jag har inte krockat någon gång. Bara lite grann på bilarna typ. Jag har ju kört jättefint. Åh, snälla kan jag bara få... Nitron tar slut snabbt. Och så tar det en liten stund att det fryser upp. Det beror nog på vad för bilar man har, hur mycket nitro man har och så. Eller så kan man... Det där var riktigt dumt att jag driftade så mycket. Jag kunde bara gjort en liten lätt drift alltså. Så kom han fram. Du skojar med mig, alltså på riktigt. Vad är det där för shit? Vänta, vänta, vänta. Oh jäkla, jag vann alltså. Så jäkla sikt på riktigt. Vänt komplett. Det kändes som att spelet gjorde sig till så att jag vann typ. Det var ju helt sinnessjukt att jag vann där. Jäklar alltså. Drive to destination. Okej, då kör vi. Då kör vi alltså. Jäklar nice, jag trodde verkligen inte att jag skulle vinna det alltså. Det var så här fyra pers som kom före mig där. Och jag bara, nej då förlorar jag. Jag körde ju jätteklint ändå. Och så kom jag före dem i sista sekunderna alltså. Riktigt nice alltså.
Ska vi sticka någonstans och se. En och en halv kilometer. Så det är nice. Vart någonstans vet jag inte alltså. Hundra meter. Snart är vi framme alltså. Här är det någonstans. Åh oh, jäklar, jag kör lite. Nice. Jag kör riktigt bra alltså. Behöver kanske träna lite på att köra. Vad håller jag på med? Sådär. Sådär, nice. Det tog det bara ett halvår och kaffe. Åh jäklar vad det här för bil. Åh jäklar vad BMW är. Är det vår bil? Ingen aning. Eller vi kanske får låna den. Står det något att det är vår bil? Jäklar vad nice. Det står ingenting om att det är vår bil, eller? Ingen aning, men jag faller över dig. Tack så jättemycket för att ni kollar på det här avsnittet. Allt för avsnittet alltså. I nästa avsnitt så ska vi köra den här BMW alltså. Ingen aning om det här är vår bil. Det står inte det i alla fall. Jag tror bara att vi får låna den någonting. I alla fall hörni, lämna gärna en like och prenumerera på kanalen. Snart 90 subs, sen 100. Riktigt bra alltså, riktigt bra. Men i alla fall, vi syns i alla fall i nästa avsnitt av Need for Speed Payback.